Men jag tänker så här va. Vi kommer ju få ett helt nytt politiskt system nu. Och vi kommer ta och liksom driva staden på ett helt annat sätt. Så jag har funderat lite och jag har tänkt. Och jag tänker att alltså, den nuvarande byggnaden med rättssalen och polishus, det är lite för liten för det. Så vad skulle ni säga om att vi tar och bygger om rättssalen till liksom en parlamentbyggnad istället? Alltså, vad är det för något? Ja, alltså att vi bygger typ en halvcirkel där liksom alla alltså ledamöter och sånt får sitta och så diskuterar man liksom. Och så kan man en talman eller sånt. Kan vi inte bygga ett stadshus istället med mysig inredning och bara typ glas som man kan se ut och så är mysigt och så typ kan Emily och Matte fixa det? Fikar du? Ja, det hade vi absolut kunnat ha. Men jag tänker att utsidan kan vara en pool som alla sitter i och så kan vi liksom sitta och diskutera kungliga matters i poolen. Liksom. Och så kan det finnas en bar för att ta lite raster och sånt. Ja, alkoholfria drycker. Ja, Fanta. Jag tänker, vi hade behövt en barnbyggnad där vi kan, där liksom regeringen kan ha sina möten också. Den kan diskuteras i stadshuset. Kan den ligga i stadshuset i så fall? Men du, Dolky. Ja. Om du vill få bort det här huset. Ja. Hade det då kanske varit okej att bara spränga upp det lite grann? Bara liksom som ett avslut på det kapitlet liksom. Att så här, vi vet att alla hus som har liksom slutat sitt kapitel har alltid sprängts i den här staden. Det är lite som så här commemorative liksom. Varför sprängde vi sju? Alltså Marcus, jag har märkt en sak hos dig och det är att du har ett problem med sprängmedel. Jag står för Marcus idé med sprängare. Men alltså... Ja, exakt. Vi kan vilja visa sprängare. Bara lite grann så här ruffa upp det lite grann. Så att, liksom, jag tänker så här va. Jag är just det där stället, inte hela. Jag skulle inte ha emot någonting om det. Jag tänker att vi får bara säkerställa att det inte kom någon TNT på typ Sprains hus och att liksom området runt omkring inte skadas mycket. Ja, men det är lugnt. Jag har absolut, ett problem med det. Har du ett problem med det? Ja. Vem binder honom? Sitt fast då! Kom ihåg, det är polisen ni snackar om nu. Jag vill kliva och få berätta. Okej, vad? Jag kan inte... Jag kan visa istället för... Kom. Ja, det är hans koppling. Så... det är stor... Ja. Det är hur mycket kopplingar som helst här under. Alltså, okej. Your honor, kolla ut här istället. Ser det ut som den här kopplingen fungerar från första början? Hörru, det var Sprains fel. Han gjorde det. Men alla säger att det är Sprains fel, det är Sprains fel. Sprängde upp den här grejen, Sprains sprängde den här. Vad fan, allting kan inte vara Sprains fel. Exakt. Det kan det faktiskt vara. Han har varit i finkan också idag. Det är 100% möjligt. Jag tycker bara jag är gott. Vad hade du sagt om att för 2 diamanter så flyttar du din koppling till andra sidan så att den ligger under gångvägen istället? Så vi kan ha möjlighet att spränga upp där. På andra sidan, men det är lika mycket på andra sidan som det är på den här sidan. Att då får du... Eller så bara bygger du om. Du får 2 diamanter för att bygga upp den igen efter vi har sprängt den helt enkelt. Vad? Kan du inte bara spränga taket typ? 2 diamanter, du kan bestämma dig på det. Tänk efter nu. Alltså, Greenwood, kolla här va. Du får 2 diamanter nu liksom. Och några år kanske de är värda typ 3 diamanter istället. Du kommer ju tjäna pengar på det här. Spräng! Let's go! Det är rakt på kopplingen! Du har bara fnatt! Varför har du lavat den nere? Vad har du gjort det? Va? Vadå lav? Let's go! Jag tog den vägen! Jo, han är där! Let's go! Jaha, du menar han? Han har varit där länge. Det är fan 30 minuter kvar. Ska vi ta trasha Kantos där? Det tycker jag. Öppna kollektivet igen. Ja. Va? Kollektivet är öppet igen. Ska vi trasha eller Kantos ställe? Ja. Jag ska bara slänga en massa skit och sen sätta på mig massa skit jag kan slänga in i hans skit. Men nu kan du också vara med och starta kollektivet igen, för nu är du inte polis. Jag är inte konstapel, så jag får göra grejer. Exakt, så hämta massa skyltar och skit ni kan skriva på. Och saker som ser ut som skit, typ
granfalluckor, det är det vi säger. Kan crafta lite. Spakar. Vi sätter ut mängder av spakar och så kopplar vi en till en TNT. Och så säger vi det till han så här att en av de här 80 spakarna är kopplad till en TNT. Ja, det gör man en spak. Okej, det är dags att öppna den här gången igen. Ja. Va, har ni gjort en... Ja, vi får... Jaha, nej. Ja, och så skriver vi kraftans hus och Marcus hus här. Ja. Oj, det var inte en skylt. Vi får sätta här uppe. Eller ja, där satte du. Ja, det var fan bättre. Det här kanske skulle egentligen haft samma skylt som ni har. Jag tog spruce-skylten. Det här är bara en brew, eller en vanlig oak. Mm. Vänta, jag ska återta min spis och min workbench. Spis. Hur stavas kollektivet? Är det 2L? Tror det. Så. Nej, det kan faktiskt stavas 2L. Vänta, jag måste söka upp. Kollektiv. Kollektivet. Nu, det är 2L. Ja. Ja, men det är 2L. Okej, så. Jag skriver skilt här. Kan jag bo också här nu? Så får vi ändra öppet skylten. Öppet för alla. Men det är bra. Ja, den är för en sprängande. Ja. Det är kul att den är en tål också. Alltså, man ser inte riktigt så att det är så här kommer sig draken bakom. Okej, men då är vi väl typ klara här. Vi måste ju skrämma upp här lite. Han kommer inte våga dra den här. Nej, han kommer så här gräva hål ner för att kolla. Ja, förmodligen. Vad fint. Okej, men nu... Ja, nu har vi varit här. Ja, nu är det kollektivet upp igen då. Jag skulle bara sätta ut en enda sida. Kollektivet upp igen. Rad party. Yeah. Ja, då drar vi innan de kommer hit. Jag vet varför ingen har kommit hit än. Alla är bara bort vid muren. Ja. Du ska se där borta, det är helt platt, det är asnice. All skog är bortbränd. Varför då? Ja, men tänk så här, de har ingen cover. De kan inte använda skogen för att gömma sig liksom. Ja. Nu är det bara en plätt. Så vi ser dem komma från mils avstånd. Men vadå, han kommer att komma från den sidan var väl det vi avgjorde? Ja, men vi har ju gaten här, han vill ju att ge den svaga punkten liksom. Vi var helt beredda på att han skulle komma från det hållet han alltid kommit från. Så du brände ner hela skogen på fel sida. Nej. Varför brände ni kommer, där? Kommer. Men där har vi ingen gate. Det där borta. Ska bara gå in och sita. Det kommer komma fler gates, vi ska visa fler. Vi ska inte vara en. Ja, men... Och alla träd kommer försvinna. Vi kan plantera om det skulle vara så, men... Kolla vad fint det blev! Det är jättevackert! Nej! Ja, jag tycker om ni ska ändå gå i såna här längder för att lura den här jävla storfot. Eller lillfot. Mikrofot. I alla fall. Då borde ni bygga ett hus där det står Herborg Golki. Mm. Det är en idé. Men vi vet att han gillar öppna plättar, för han var ju där borta. Och är inte här en öppen plätt? Alltså du menar att han kommer bara, ja vilket håll är bäst att gå på? Han förlorar den här väldigt extremt öppna plätten som luktar bränt och när man ser en kol ligga runt. Liksom. Nej. Det är nog den här bästa plätten. Det här är en briljant idé eller ställe för att sätta upp en armé. Och ja, bästa stället för oss att försvara. Han kommer gå hit och lukta bara... jag känner liksom lukten av 30 stycken flinten stil som används. Absolut. Nej. Då gör vi han gladare för han gillar väl elda så tända eld på saker. Hur vet du det? Alltså, men han skulle tända eld på vår by så att han, eller han kanske inte tycker om det, men där står ju Goki. Ja.
Han bara så. Han har alltid koll på henne liksom på avstånd. Han är farlig. Han har stängt av sina öron. Så att... Om vi alla går dit och får man slå han för att han är mjukare. Ja, vi springer dit. Let's go. Ja, det slår och jag kommer direkt. Nej, han försvann. Vänta, vad fan är det? Va? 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 Gena. Golki, jag har en idé. Jag är besviken. Har du en idé? Ja, jag sa när det bränner i hela skogen här på fel sida om han förmodligen kommer komma någonstans. Så jag tänkte att för att locka han ännu mer åt det här hållet. Så tänkte jag att kan vi inte bygga ett hus där? Där det står här bor Golki. Mm. Ja, det är fan en bra idé alltså. Jag säger det. Och så får vi också en anledning att spränga upp ett till hus du har byggt. Ja. Ja, men exakt. Jag tänker att jag kan nästan ta och bygga det huset då. För det behöver nästan ha min dåliga byggnadsstil för att det ska kunna lura honom. Ja, vi måste ju locka det med att han vet exakt hur du bygger hus liksom. Ja, men egentligen, det han vill komma åt ifall vi inte ger honom Golkis huvud är ju hela stan. Så borde inte alla bygga varsitt hus. Han bygger hela staden bredvid staden som han bränner ner fel stan. Oh my god. Jag kopia av allting bara. Alltså, nu snackar vi om riktiga reglerna här alltså. Nu har vi bra idéer. Replika av hela. Ja, då har vi i alla fall en backup. Dagen slutar om 5 minuter, vi hinner. Om vi skyddar oss. Ja, 5 minuter. Vilken stad han bränner så har vi en backup på andra sidan. Ja, men vi kan ju bara bygga upp rötna hus och bygga bara, eller skriva typ. Det här är Sprays hus, det här är Golkis hus, det här är Markus hus, det här är Grimors hus och så. Ah, oh. Oh, shit. Ja, du vill nog inte vara på utsamma murar med tanke på att vi vet inte när den där jävla mikrofot kommer. Vad mikrofot? Säg inte det till honom kanske. Nanofot. Nanofot. Jag ser att några hus inte är färdigbrända där. Jag har kvar. Hus? Träd. Vad tror jag? Om den där snubben är väldigt stor, alltså med muskler såklart, då kan vi kalla han för fotboll. Fotboll. Jag tycker att om vi ska försöka locka Lillfot hit så tycker jag nästan att vi får bygga lite fällor och sånt också. Alltså, ja. Alltså jag har en fälla vid gaten typ. Ja, men jag tänker den bara är faktiskt klar. För att se till att han liksom inte hinner till gaten. Vi kan typ bara vara att en stickepisten bara dra bort typ 4 block liksom. Och så kan man bara dra en spak här uppe. Om vi alltså vill på att något sätt. Honom. På något sätt känns det ju som att Lillfot kanske inte är en riktiga fiende med tanke på hur glad den här sprayen är medan han bränner i hela skogen. Ja, var slut. Det kommer inte finnas någon luft kvar att andas. Alltså. Nej, exakt. Jag kan knappt redan andas här. Mm. Inget fel med en gammal klassisk skogsbrand. Så det var det så här det såg ut när det går till varandra. Alltså. Mm. Det var säkert Sprain som startade. Så ska du bara säga. Jag var där. Too soon! Alltså det var så här det brann när kraftans stad brann upp. Något i den stilen, ja. Mycket dåliga minnar kom från det här. Ja, exakt. Det var så här det såg ut när Nosfögs by brinde upp. Nej, det var aldrig just den där pappren. Ja. Ja, Nordskägg istället lämnar vi fan i kaos. Alltså, det var helt sinnessjukt sprängt förut. Varför gjorde ni så? Vad hemska ni är. Ja, jag vet, jag var inte du med på det äventyret? Vad sa du? Var inte du med på det äventyret? Jo. Men jag brände inte gjort något. Nej, ingen har gjort något.
Såklart. Nej. Fick jag tillbaka mina läskblaskburkar bara? Ja. Vad fan, sprid det! Vad fan?